välkomna till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag göra en unboxing-video på någonting som jag faktiskt inte vet vad jag ska ta och unboxa i den här videon. För jag har nämligen köpt en sån här överraskningspåse, liksom surprise bag, ifrån Flying Tigers. Och det här är en liksom stora surprise bag, men har också en lite mindre modell. Och det här kostar 100 kronor i vanliga fall, men jag har köpt den på rea och då kostar den 50 kronor. Vilket är ett väldigt bra pris, förhoppningsvis, om jag får bra grejer. Men det lär sig lite bra pris i alla fall. Och ja, så jag tänkte helt enkelt ta upp den här påsen idag och liksom bara visa er vad jag får. Och jag vill också bara säga att i varenda påse så är liksom, det är olika saker i varenda påse. Så jag kan liksom inte ta och garantera att du får exakt samma saker som jag får. Men ja, det ska bli väldigt spännande. Det är liksom både en surprise för er men också för mig. Så jag tycker bara att sätta igång och öppna den här. Alltså som ni ser så är det liksom, alltså det känns som att det kommer vara så mycket grejer här. Så jag tänker bara ta och sliter upp den här påsen på en gång. Och jag tänker så här, utan att jag tittar så ska jag bara ta ner handen och så får vi se vad vi får helt enkelt. Nej vad sjukt, alltså grejen är så att man ser så här, alltså på dessa surprise-påsar så ser man ju liksom typ, alltså man kan liksom tjuvkika lite. Och på just det här så var det liksom just hjärtan. Och jag såg nämligen en annan som var, den här var med hjärtan, och så såg jag en annan som var med just sån här. Och var lite så osäker såhär, om vilken ska jag ta, ska jag ta den här eller ska jag ta den som var så här. Men nu fick jag ju båda två. Så att, ja, det här i alla fall är, och kolla! Det här är nämligen perfekt att ha när man typ har det typ kalas. Eller kanske någon typ fest eller någonting om man vill ha det. Det är sån typ gelanger som man då liksom tar och hänger upp. Och så är det sån typ pompoms. Eller vad ska jag säga. Som då tar och hänger det. Så jag är liksom lite festlig och lite med härliga färger. Det är faktiskt nice att ha när man typ, kanske typ sommarfest eller någonting. Vad vet jag. Nästa är det här. Finger tennis. Gud, vänta, vad är det här? Jaha, alltså detta är det jag ska ta och visa er. Så här ser det alltså ut. Och om man tittar här uppe så är det liksom då att man har typ en liten bricka typ. Och så ska man ta och liksom ha på typ matta eller bord kanske man har typ. Och så ska man då ta liksom och banka över den här, om ni kanske ser. Kul! Jag gillar alltså jättemycket så här spel och sånt. Det här ska bli kul. Får man ta, alltså spel kommer ju användas mycket sen i sommar, känner jag. Gud vad söta, alltså kolla hur söta. Så här vet jag att jag hade så många av sen, alltså när jag var yngre så hade jag så mycket av såna här. Det är så sådana som man typ sätter på, man kan sätta typ på paket och sånt om man vill det. Eller typ olika böcker liksom, och kan man då skriva här på om det typ såhär, om man vill skriva typ såhär mattebok kanske eller liksom typ, ja här står det fysik, alltså lite olika sådana saker. Jättesöta. Sen så, alltså jag älskar överraskningar, alltså surprises. Det är typ det bästa som finns. Det här är en låda, men det här får vi ta upp den här. Jag älskar munsen verkligen. Ja, vänta, hallå, det här är en sån här med ett bok. Så det ser alltså ut så här, så kolla mönstret. Jag tycker det är så fint. Och liksom färgerna. Och det är en sån här bok. Ni vet, så man liksom kan lägga typ saker här i. Jag har faktiskt sådana på mitt nattexbord. Och ska man liksom då ta typ ställa in det så här i hyllan och så har man liksom saker här i. Det här kommer vara välanvändligt. Jag älskar ju såhär förvaring och sånt. Det kanske ni har märkt när jag sett mig såhär sminkkollektion-videos och sånt. Nästa sak är, åh gud, kolla mönstret! Alltså på riktigt. Det här är en almanacka. Så det står alltså måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och perfekt att typ skriva upp vad man har på olika dagarna och sådär. Perfekt för mig som typ ska lägga upp videos och sånt. Det är alltid bra. Alltså kalendrar går alltid åt. Jag älskar att ta liksom organisera och sånt och veta liksom när jag har var saker. Oh, nej vad sjukt! Det här köpte faktiskt min mamma nyligen. När, och jag kommer inte ihåg vem som fyllde år, men då köpte hon sådana här för att ha liksom exakt de här från Flying Tigers. Och liksom ha på bordet och det var jättefint. Jag älskar ju färg så det här är ju, det är så fint att printa bord just med sån här liksom typ konfetti heter det. Så ser de ut. Alltså gud, man får mycket saker i den här boxen. 50 kronor, det här var ju fett så. Nästa är, vad är det här? Det är glas, eller inbjudningar. Vänta, va? Det här måste jag också ta upp. Man kanske typ skriver då, jag måste, vad ska jag bakom på glasögon då? Det är nämligen glasögon och så är det då liksom kuvert här bakom. Nej,
kolla. Så man har då liksom själva glasögonen då, som man kan testa på sig. Och sen har man då liksom själva liksom kortet. Så man då kan ta liksom, så det är själva kortet. Så man liksom ta och skriva då typ vem det är till och vem det är från. Och typ plats kanske liksom. Det här var en väldigt rolig grej. Och det är 6 stycken inbjudningar i den här. Och från 6 stycken, 6 stycken, 6 stycken kort och 6 stycken kvär. Så här ser i alla fall de ut. Alltså kort är någonting som man, jag vet att man brukar få ganska mycket i sån här. Men jag tycker om kort, att det tycker jag om. Nästa är magneter. Ja, man kan då ta, sätta det här typ på kylskåp och sånt. Och så tar man då liksom hänger upp typ bilder så att man fast det typ med hjälp av en klämma. Helt ärligt vet jag faktiskt inte riktigt vart jag ska ha dessa. Så man kan känna i någon framtida giveaway för att kolla sen så här. Typ om det är någon grej som jag typ ska ta och ge bort sen utav dessa grejer. Så att då kan jag alltid ta och lägga mig till giveaway. Oh my god, så snyggt kort. Alltså på riktigt, ser ni på detta? Alltså perfekta sommarkortet. Jag tror inte man kan hitta ett bättre sommarkort än just det här. Alltså det här var så fint. Oh my god, det där älskade jag. Nästa sak är en fläkt. Det här är, ja, man måste ha batterier för att kunna, liksom, för att kunna använda det här. Hur nice att typ ha med sig handväskan typ på sommaren när det är varmt. Alltså det blir så mycket varmare nu och jag har två studlampor här bakom mig. Det är varmt kan jag säga, alltså det är varmt. Men så bra att ha i sommar. Och om ni undrar för att jag är röd här, jag vet inte om man ser det i kameran. Så är det för att jag har liksom tagit och bränt mig. Ja, så att ja, om ni undrar för att jag är helt röd på armarna så är det därför. Finns det någonting kvar ens? Ja, det finns det. Vad är det här? Vänta, va? Iron on patch. Vänta, det är sån här att man har, alltså vet, man typ har typ trasiga byxor, liksom alltså någon trasig plagg. Så går man åt liksom ta och laga plagget med sån här genom att typ stryka på och sätta på kläderna. Eller man bara tar sätta på den på kläderna då. Men sushi, en jättesushi. Alltså det här får ju typ plats på hela tröjan. Ja, fina fall, jag älskar sushi. Jag åt faktiskt sushi idag. Jag älskar det. Det finns, ja, nu är det lite kort kvar. Så vi tar allihopa här. Alltså kan man passa in bättre på mig? Alltså jag älskar choklad. Och detta måste vara choklad i liksom själva, liksom, vad heter det? Kemiska formen. Eller kemiska beteckningen. Det här, och älskar rosa också. Alltså allt var perfekt med det här kortet. Nej vad sjukt, det här kortet köpte vi också. För ett tag sedan. Till en som förlorar. Till min lillebrorsa. Det var faktiskt fint. Alltså ja, det var jättefint tycker jag. Och sen sista kortet är så här. Och det står thanks på. Med blommor. Alltså jag måste säga så här att det var en bra. Nu är det slut. En väldigt bra blandning. Alltså jag fick alltså allt. Oj, nu välte jag min handsprit här. Allt detta. Och dessa för 50 kronor. Och alltså det var ju så bra grej 50 kronor. Alltså jag är mycket nöjd. Mycket av det här kommer alltså verkligen att användas. Typ de här festgrejerna. Alltså de här kommer att vara så. Typ dessa. Hur bra passar inte dessa ihop? Och typ det här spelet. Alltså kort är alltid bra. Almanacka, boken. Alltså spel. Alltså. Jag är faktiskt riktigt nöjd. Vill jag skriva fler stycken sådana här unboxing-videos. När jag liksom kanske unboxar typ. Glitters överraskningspåsar, eller vet jag, ska jag liksom just från Flying Tigers igen, eller liksom, ni får gärna ta och kommentera i så fall liksom vilket märke, liksom vilken surprising bag som jag ska ta och unboxa nästa gång om ni vill se fler unboxing-videos här på kanalen. Men i alla fall, jag hoppas inte om den här videon, så om ni gillar videon, tumma upp, skriv på kommentarerna och glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Så ses vi i nästa video. Hejdå!